Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Då är det för Andreas Eriksson. Varsågod åklagaren. Ja, Andreas. Då får du berätta. Varför har du det här? Det är för att jag ska ta en liten del av det bara. Men du, det finns något skäl till varför du har det hemma hos dig. Det är ju inte bara att du ska ta en liten del, utan du förvarar det åt någon, eller? Nej, jag ska ta en liten del. Sen ska jag lämna tillbaka det. Mm. Yes. Och hur länge hade det funnits hos dig då? En gång till. Hur länge hade det funnits hos dig? Någon timme. Någon timme? Ja. Ja. Och så skulle det ligga hos dig? Nej, jag skulle ta ut det jag skulle ha, sen skulle jag gå och lägga tillbaka det. Mm. Och ställa till hämtar. Då hade du en ruskig otur. Det hade jag. Ja. Det låg en våg bredvid. Det var det för att väga upp hur mycket du skulle ta där och då, eller? Just för tillfället, ja. Mm. Ja. Det låg lite kokain också. Det brukar jag ta. Det brukar du ta. Ja. Men du, det verkar jäkligt opraktiskt att ha 500 gram hemma hos dig för att ta en liten del. Varför gör du så? För att jag hämtade utomhus av en kompis. Ja, men om du bara ska ha en liten del, varför tar du inte bara den lilla delen? Ska jag göra det utomhus då? Ja, det är väl inte helt ovanligt ändå. Att jag ska ta med våg, sen ska återförsluta allting utomhus. Du... Ungefär, vad kostar ett gram amfetamin? Ungefär. Det var kanske inte ett gram jag skulle ha. Nej, men ungefär, vad kostar det ungefär? 200 kronor. 200 kronor. Och om man då gör lite snabb matte, 200 kronor och sen 500 gram. Ja. Vad blir det? Det blir 1000, det blir 10 000. Blir det 100 000 väl värt amfetamin som du har hemma hos dig? Om du ska sälja allt i gram, ja. Ja. Så du menar att du får amfetamin värt 100 000 spänn för att du ska ta en liten del och sen lämna tillbaka det? Av en väldigt nära vän. Mm. Ja. Som förmodligen litar på mig, ja. Jo, nej, det förstår jag att han litar på det. Det lär han ju få göra om du lämnar amfetamin för 100 000. Ja. Och vad skulle han med det till då? Sen amfetaminet? Ja, det vet inte jag. Nej. Men jag har fattat att du erkänner brott. Du gör inte det? Att du gör det, du erkänner brott. Ja, såklart. Ja. Det är inte mycket att be för kanske. Nej. Tack, jag har inga fler frågor. Nej, jag har egentligen bara en fråga. Hur mycket skulle du plocka ut ur det här partiet? 10 gram. 10 gram? Ja. Jag kan ju ställa en fråga till. Ja. Jag är ändå på gång. När skulle du lämna tillbaka det? Du hade ju fått det någon timme innan. Mm. Och sen så kommer polisen och stormar lägenheten. Ja. När skulle jag lämna tillbaka det? Strax efter att jag har tagit ut min del. I samma dag? Eller? Ja. Och det kommer så att den här personen inte kunde själv ta ut 10 gram? Han hade bråttom till jobbet. Okej. Ja. Här stannar det. Det var det. Ingen mer från åklagaren? Nej. Tack för det, Andreas. Då har vi fått de uppgifterna. Då ska vi titta på... Okay. Ja. Så, då är det förhör med Tim Karlsson. Varsågod och berätta. Jag har gått igenom en väldigt massa operationer och blev tyvärr beroende av mina smärtmediciner en längre period. Och jag förlorade min pappa och min farmor inom loppet av 2 dagar under den här perioden. Och även hamnade hos kronofogden, så jag var väldigt deprimerad och mådde dåligt. Och... sen råkade jag ta med en skuld för de här medicinerna och träffade på de här killarna en dag i centrum där jag bor, och de hotade mig att gå på mig och min familj om inte jag utförde vissa saker som de ville. Och det började med att jag skulle ta emot några paket, 2 stycken. Och jag tog emot det ena, och det andra vet jag inte, de skulle förvara det på min baksida, sa de till mig, men jag vet inte vart det låg eller något sånt. Jag förmodade att det skulle ligga i det här förrådet. Och sen blev jag ju gripen. Jag gick hem för jag hörde att polisen hade kommit hem till mig, så jag gick hem självmant och angav mig liksom. Och under den här perioden, jag blev tvingad att
när de kom tillbaka igen efter ett tag, efter några månader, så Crime. Polisen hade beslagtagit dem med narkotika, så var jag tvungen att hjälpa dem med att skicka paket och paketera. Men jag gick bara med på att göra det ett fåtal gånger, 2-3 gånger tror jag. Och sen till slut så liksom, alltså jag fick nog, för jag utsatte ju både min familj och mig själv liksom. Så jag, då ville jag inte, alltså jag ville att det skulle bli överstökat, så jag lämnade tillbaka allt alltså, till de här killarna. Mm. Känner du dig klar? Ja. Ja, men jag tror att åklagaren kommer vilja ställa frågan. Ja. Mm. Varsågod. Tack. Du sa att du lämnade tillbaka. Vad var det du lämnade tillbaka? Den här elsparkcykeln och så här kartonger och paket liksom. Och vilken dag gjorde du det? Samma dag som jag blev gripen. Fast tidigare på dagen. De här 98 gram du hade i bilen där, vad kan du säga om dem? De skulle jag lämna ifrån mig. Och varför gjorde du inte det när du lämnade tillbaka elsparkcykel och kartonger? Därför de hade missats hemma. Okej. Okay. Och det som fanns hemma då, vad kan du säga om det? Det var det polisen missade när de gjorde husrannsakan hos mig. Så jag samlade ihop. Vilken husrannsakan? Ja, den första. Den 6 juli? Ja, eller ja, jag vet inte, vi kommer inte ihåg vilken var, men jag samlade ihop det som fanns, för jag ville inte ha med det att göra liksom. För 6 juli? Jag la allting i en påse. 6 juli gjorde de en husrannsakan hemma hos dig? Ja, det var med det beslag i skogen. Ja. Ja, det var, då måste det ha varit vid det andra tillfället. Vid andra tillfället? Mm. När kan det? Den andra husrannsakan. Det var den 25. Ja. Efter att du varit i bilen. Ja, du sa ju ja att men du... det stämmer ju. Ja. Men du hade ju en del narkotika hemma då? Ja, i mitt klädskåp, bland mina kläder. Hur länge har det legat där då? Ja, det vet jag inte exakt. Nej. Men jag hänger inte riktigt med där. Du sa att de hade missat det som du hade hemma. Ja. Jag har ingen aning om det var i första eller andra. Men det är antingen någon av dem. Ja. Och vad kan du säga om det som fanns hemma hos dig då? Ja, det skulle jag bara göra mig av med. Ja, det var lite grann i en leksaksbil också där. Ja, det vet jag inte alls hur det har kommit dit. Det är inte jag som har gjort det. Nej. Och det här då som fanns i skogspartiet respektive då på det här skjulet. Vad kan du berätta mer om det? Det lades där av de här grabbarna som jag hade problem med. Och sen så jag, samma dag som polisen kom så skulle jag flytta på det. Men då gick jag och lämnade tillbaka det i skogen. Okej, okay, så det låg i skogen. Mm. Du skulle flytta på det. Mm. Så du hade en svart påse med dig och gick då eller? Nej, nej. Det låg det ju där. Jag var på väg att göra det, men sen så såg jag att polisen kom och lämnade jag tillbaka det. För jag blev ju inte gripen på plats där. Nej. Hade du någon påse med dig när du gick där då? Nej. Nej. Och det här som var vid skjulet, kan du berätta lite mer om det då? Ja, det hade jag ingen aning om att det låg där. Alltså, det var bara att jag hade hört att de skulle ställa dit det någon period, jag vet inte när liksom. Och jag sa till och med till polisen när jag satt i förhör i bilen att jag förmodade att det skulle ligga där. Och det gjorde väl det. Ja. Så varför skulle det ligga i skogspartiet bredvid dig och i förrådet? Jag hänger inte riktigt med. Det var två olika tillfällen. Ja. Som de lämnade där. Ja. Och vad skulle hända sen då? Jag skulle bara förvara det och sen så skulle jag lämna över det vidare. Okej. Okay. Och sen då i september kommer de då och börjar prata med dig. Ja. Vad är det som händer mellan 6 juli då fram till september? Det är ingenting speciellt. Nej. Och vad händer då i september? Vad är din uppdrag då?
De säger att jag trodde att jag hade en skuld först på 40 000, men de sa att den hade ökat, men de sa inga siffror direkt. Nej. Och att jag var tvungen att hjälpa till för de inte hade någon som gjorde det vid några tillfällen. Och vad var det du skulle göra då? Jag skulle först så i början så fick jag så här färdiga paket, så jag skulle bara sätta på några klisterlappar och lägga i påsar i ett, det var redan färdiga, alltså svarta emballage med någonting i, jag vet inte exakt vad det var. Så du skulle bara stoppa i lådan? Ja, i de här breven liksom. Ja. Mm. Varför kunde de inte göra det själva då? Ja, det har jag ingen aning om. Nej. Och vad hände sen då? Vad skulle du göra sen då? Och sen skulle jag lägga dem i brevlådor. Ja. Gjorde någonting mer då vid något annat tillfälle? Ja, en gång var jag tvungen, en till två gånger var jag tvungen att väga det själv också. För de inte hade någon som gjorde det eller något liknande, sa de. Och de här gångerna när dina fingertryck hamnar på påsen som ligger i de här kuverten som man kallar det. Mm. Hur hamnar de där då? Ja, det var jag som gjorde det. Jag var tvungen att göra det. Så vid de tillfällen där det finns dina fingertryck, då har du själv vägt upp det och så? Nej, inte alla gånger. Nej. Nej, det är absolut för många gånger som har tagits upp. Men fingertrycken där dina finns? Ja, då har jag har hanterat dem liksom, det och lämnat ifrån med dem. Ja. Det var, jag försökte ju slippa göra det, för jag vet ju liksom, det blev ju bara värre och värre. Och hur många gånger kan du ha lagt på brevlådan då? 3-4 gånger max. Ja. Och hur många brev kan det varit då? Jag har tänkt lite under min häktning. Alltså det är mellan 30 och 50 stycken totalt. Brev. Ja, hur många gånger kan du ha lagt på lådan då? 3-4 gånger max. Ja. De här filmerna då som poliserna har lagt in stillbilder på här. Är du på dem? Ja, en gång i alla fall. Det jag har sett själv. En gång? Vilket tillfälle kan det ha varit då? Det är Timmermansstigen. 17 september eller? Jag kan inte adressen så bra. Men Timmermansstigen och Skogsvaktarstigen. De två tillfällena har jag varit. Det finns ju en film från Timmermansstigen som är då 22.15. 22.17 från Timmermansstigen som är då från en tillfället 17 september där. Mm. Men inte du vid de andra tillfällena då? Eller? Två gånger har jag gjort det. Två gånger? Mm. Som du är på film då? Mm. Och de andra tillfällena är det? Ingen aning. Nej, så det är inte du då? Nej. När kan det ha varit du någon annan gång då? Jag har ingen aning, det är någon annan. Men det är inget speciellt tillfälle du kan säga, där känner jag gärna att det var jag eller där är inte jag eller så? Nej, det var en ljusbild som jag såg, att det kan jag ju säga att det är i alla fall. Ja. Jag mådde inget bra vid det här tillfället, alltså jag åt väldigt starka mediciner så jag inte så jättestor koll. På de här som har gått iväg så nämnde jag att det var vid 14 tillfällen så var det en mindre mängd också med, som var omkring 1 gram. Kan du förklara det? Ingen aning. Så ser man till exempel beslagsitta på 0,13 så finns det då 13A 14,80 och 13B 0,55, alltså samma beslag fast det finns liksom två delar i det beslaget, om du förstår vad jag menar. Jag kan inte förklara, jag vet inte. Nej. Och det är samma sak på 4 där punkten delar upp till B1 och B2, så det verkar som att man får lite extra. För de gånger de här mindre mängderna så är det då två så att säga, beslag i samma punkt, om du förstår vad jag menar. Så alltså, i samma kuvert ligger en större mängd och så ligger en lite mindre mängd. Ja, jag har ingen koll på det. Nej. Men det här när du skulle stoppa i lådorna, hur visste du vilka adresser som skulle stå på kuverten om du vägde upp? Och mycket vi skulle varje person skulle få? Jag fick en lapp vid två tillfällen som jag skulle följa bara. Ja, okej. Vad stod det på lapparna? På telefonen. Det stod adresser på telefonen. Ja. Och de här, det verkar vara tryckta adresser som är på kuverten. Mm.
Hur fick du dem? De var med i när de överlämnade sökerna till mig. Okej. Okay. De var frimärken som fanns hemma hos dig. Primecrime.se. Vad kan du säga om dem? Nej, inget speciellt. Nej. Det är vanliga frimärken. Ja. Men det skickas inte så mycket brev idag. Är det dina brev, frimärken, eller är det någon som du fick från dem? Eller? Ja, de har jag fått av dem. Ja. Och de här sipppåsarna och lite kuvert och kartonger och sånt där? Det är samma, det har jag fått av dem också. Varför lämnar du inte tillbaka det då? Jaha, du menar vid ett annat tillfälle? Ja. Ja, det var 25, då, 26 när man gjorde husansakan hemma hos dig. Då hittas ju frimärken och sipppåsar och sån här också aluminiumpåsar. Ja, jag vet inte varför jag hade kvar dem. Det har jag ingen aning om. Nej. Den här gången då när det är avlyssning där du pratat över en brevlåda. Vad kan du säga om det tillfället? Ja, jag vet inte. Det var väl ett av tillfällena. Som? Som jag gick till centrum. Ja, okej. Okay. Mm. Så det här tillfället den 17 och sen det tillfället då när det är avlyssning, du pratar med en kille, det är två tillfällen. Kan du säga något mer annat direkt? Nej. Nej. Man kan ju gå till polisen om man blir hotad, eller så kan man utföra det. Ja, men i dagens läge så funkar inte riktigt så. Nej. Nej. På dagarna annars, vad gör du då? Jag jobbar. Ja. Tar hand om min familj. Så du hade tillfälle att gå till polisen egentligen då? Ja, men jag kände inte att det var någon riktigt smart idé om jag går dit. Så min familj var fortfarande utsatt liksom. Ja. Nej, men jag tänker, vad går gränsen? Vad du gör för saker? Ja, men jag kände sån stark hotbild så jag, om jag skulle gå till polisen så skulle det säkert blivit ännu värre. Och vad var det som hände som gjorde att du lämnade tillbaka då? Att det inte blev någon verkställt hot då? Därför jag hade fått verkligen nog. Jag mådde så dåligt så jag sa ifrån liksom och hoppades på att det skulle gå bra. Men du kunde väl sagt ifrån i början då och sagt att jag ska lösa den där 40 000? Ja, men det var inte så roligt läge som jag satt i då. Nej, vad var det som hände under september som förändrade det från i början på september till den 25? Det är ingenting, det var helt tyst liksom. Jag trodde att att det inte skulle hända någonting, men sen så dök de upp igen. Hur ofta fick du levererat saker som du skulle lägga på lådorna då? Jag har ingen minne, men det var kanske 3 gånger. Ja, har du någon uppfattning om hur långt var det mellan gångerna? Nej. Mängder? Ingen aning, inget jag hade koll på. Nej. Då stannar jag där, tack. Mm, försvaren. Ja, tack. Har du fått någon ersättning för att posta de här breven? Nej, ingen. Ingenting. Du har postat brev i olika brevlådor. Varför spred du ut de här breven? Varför la du inte på allting i samma låda och sen var det klart, så att säga? Nej, jag skulle bara lägga jag vågade bara lägga ett fåtal i varje. Varför vågade du bara göra det? Jag vet inte, det bara kändes så. I förhållande till de personerna som var en hotbild mot dig, eller förhållande till ifall du skulle bli åkommen, så att säga? Eller? Vad var hotbilden? Du ringer en del samtal från en telefon där du har lämnat nummer till polisen till den här telefonen i juli vid gripandet. Mm. Hade du någon annan telefon? Hade du fler lurar eller använde du bara din vanliga telefon? Nej, jag använde bara min vanliga. Den här elsparken, när dök den upp i bilden och var kommer den ifrån? I början där så skulle jag fick den i samband med paket och så att jag skulle ha den och åka med. Okej, men den var inte din? Nej, den är inte min. Den lämnar jag även tillbaka. Ja. Kan du, åklagaren var inne på det, men kan du berätta mer om det här samtalet som då också verkar ha varit avlyssnat när du ringer de här personerna? Vad sägs i det här samtalet och varför gör du det här samtalet? Att jag ville inte, alltså, jag tyckte att det räckte, jag kände mig alltså helt neddragen i skiten så jag ville verkligen att det skulle vara slut, så jag försökte att säga att det var nog liksom.
Okej, okay, och fick du någon gehör på det? Köpte de det eller var det en skuld? Alltså, var du klar? Ja, det var de kom ju, de dök upp och alltså, sa att de skulle komma. De kom och hämtade alltihopa. Mm. Utom kartongen som jag missade. Mm. Och det verkar även ha missats narkotika. Mm. Åklagaren sa ju också framställningsvis, jag tror även ur ditt förhör, att det var hundar som hittade det här narkotikan i förrådet i skjulet på uteplatsen. Mm. Men jag tror att du har varit av en annan uppfattning om hur det här hittades. Ja, jag sa att jag trodde att det låg där. Och när sa du det? Det är vid det första, samtidigt med skogspartiet och det. Samma, i ett förhör i polisbilen på gården. Okej. Okay. Och det där, om vi går tillbaka till i juli, när du blev då gripen och även erkände det här innehavet och att det eventuellt kunde finnas i det här förrådet. Blev du förordnad någon advokat då? Nej, ingenting. Blev du frihetsberövad? De sa att det var strafföreläggande, sa poliserna. Att det var bättre om jag erkände liksom. Ja, så att du var bara ett strafföreläggande och sen var du tillbaks ja, ut igen. Släpptes, ja. Man såg inte allvarligare på det än så. Nej. Och de ringde även, eller skickade sms till mig, den här ena polisen, och frågade hur det var, om de här killarna hade dykt upp vid vissa tillfällen. Okej, okay, och hade de det då? Nej. Trodde du att du hade var färdig? Ja, det trodde jag verkligen. Och hur reagerade du i september då när de hörde av sig igen? Ja, det blev ju ännu värre. Jag mådde ju ännu sämre då. Ja. Jag har inga fler frågor, tack. Nej, något ytterligare från åklagaren? Jag hade någon fråga där. Polisman hade påminnat en sak. Det här samtalet du hade med pausa, vem var det med? En av de här personerna. Det var inte sambon då? Nej, det var, jag tror det var tre olika personer som ni hörde av sig under hela alltihopa. Okej. Okay. Ja, då stannar jag där, tack. Mm, något ytterligare från försvaret? Nej. Så kommer du få frågor från åklagaren. Ja, och då är det vittnesförhör med Johan Wallner. Varsågod, åklagaren. Ja, tack. Kan du berätta hur länge du arbetat som polis? Jag har arbetat som polis i 10 år ungefär. Ja. Och din kännedom om Tim Karlsson, vad kan du säga om den? Jag har aldrig personligen pratat med Tim Karlsson. Men däremot har jag sett honom stort antal gånger då han bor i Salem. Jag arbetar i Södertälje och arbetar mycket i Salem och Salem centrum. Ja. Så jag har träffat på honom många gånger att prata med honom så. Så jag liksom känner igen honom både vid namn och hur han ser ut. Sen vid tillfället som jag gjorde den här identifieringen när jag blev tillfrågad, då hade jag bara en eller två dagar innan sett honom i alltså Tim Karlsson i Salem centrum när han kliver ut ur en bil och ser väldigt nervös ut och stirrar sig omkring. Och jag noterar, vet som sagt sen innan att han åkt fast för narkotikabrott i olika ärenden. Och tänker, ja, det här var onormalt beteende. Sen får jag den här bilden presenterad för mig från Lega, där han frågar om jag känner till vem den här personen är på den här bilden. Mm. Och då säger jag, men det här är Tim Karlsson från Salem. Så att jag har ju, ja, jag hade ju sett honom bara 2 dagar innan eller en dag innan det här. Och då, varför han var så nervös då där, att jag förstod att han var indragen i någonting. Och vilken dag skulle den här filmen vara ifrån? Där fotot var ifrån, vet du det? Nej, det vet jag inte. Utan jag fick se en bild som var från en videofilm eller liknande. Så datumet för det var någon gång i närtid till när jag blev frågad. Men exakt vilken dag, det vet jag inte. Nej. Jag får bara innan du ställer en till fråga. Skulle du kunna prata lite långsammare? För jag tror att det hackar lite. Vi har lite svårt att höra dig. Så att du bara... För, ja, lite långsammare bara. Varsågod, du får klara. Tack.
Den här bilden som du fick se, vad var det för typ av bild? Minns du det? Exakt. Jag har inte varit involverad i ärendet alls. Det här. Det var väl tagen från kanske 20-30 meters avstånd eller någonting sånt där. Där han står vid en postlåda och tittar mot kameran. Och så att jag ser ju, det jag identifierar honom på är ju just hans ansikte. Han har ganska säregna drag. Ja. Ganska skarp sådär. Jag tänkte visa dig bilden sen, men jag tänkte advokaten ska få chans att ställa sina frågor först, för den bild som ska vara aktuell är från den 12 september. Men jag tänkte att den här bilden du fick se, var, kunde man se, för den jag har i mitt material, den är ganska dåligt med pixlar och så här. Hur var den bild du fick se? Ja, den bilden jag såg var ju tydlig. Jag såg det. Jag sa ju direkt, det är Tim Karlsson. Ja. Det var liksom inte exakt på det, utan jag såg det honom direkt. Men då är jag nöjd. Jag kanske bara ska visa bilden sen efter advokaten får tillfälle. Jag har inga frågor, tack. Jag har bara en fråga till åklagaren sen. Ja, då tänkte jag visa bilden som finns på sidan 38. Jag vet inte om du ser den nu, Johan. Ja. Var det den bilden som du... Det är den bilden. Ja. Och här är ju väldigt svårt att se. Man ser ju ser ut som att man har pixlat. Men hur såg den bilden ut, såg ut? Det är ju jättesvårt för mig att se, för det är ju återigen lite suddigt här på min kamera. Men utifrån det jag såg så såg jag ju direkt att det var ju Tim. Ja. Och vad var det som du hängde upp det på att det var Tim från den här? Hans. Med ganska skarp, liksom skarp blick, ansiktsform, håret och så. Ja. Han har ganska så här, intensiva ögon, så att säga. Fick du se en digital bild? Ja, exakt. Bra, ja. Då har jag ingen mer fråga. Tack. Någonting från försvaret? Nej. Då avslutar vi förhöret. Däremot har jag frågat till åklagaren. Så, då är det vittnesförhör med Fredrik Winberg. Varsågod, åklagaren. Tack. Tänkte höra hur länge du arbetat som brevbärare? 12 år. Ja. Och här 2023 har du noterat något speciellt beträffande post som läggs som har gjort uppmärksam här? Ja, alltså, om jag ska dra från början så var det ju på sommaren 2023. Ja. Så var det ett brev / förkännelse som var trasigt i en låda där det ramlade ur Mariana, tror jag det var. Okej. Okay. Mm. Sen efter det brevet, hur var det då under sommaren? Nej, alltså jag hade ju noterat innan att det hade skickats flera sådana här liknande förkännelser med just de frimärkena och avsändaren som var så här fishing rod och felstavat fishing rod och sånt där lägger man märke till slut när det kommer mycket i samma låda hela tiden. Frimärken, var något speciellt med dem? Ja, alla var ju identiska, alltså på så sätt. Ja. Sen har jag fått förklarat att det var just de som gällde då. Ja. Sen förstår jag det hände någonting den 4 september förra året. Ja, datum kommer jag inte ihåg. Nej. Du hördes den 4 september efter att du hade hittat lite saker. Därför jag noterar datumet 4 september. Jag hördes 3 gånger. Ja. Och jag vet inte vilken av alla gånger det här var. Det här var. September känns ju lite väl sent. Ja. Kan du berätta mer då, när du hittade mer saker som hände någonting? Nej, men efter jag hade hittat den där trasiga så rapporterade ju jag det till polisen direkt då. Ja. Att varje gång vi hittade likadana brev så fick polisen komma och hämta dem. Ja. Hur
många gånger hittar du sådana här saker, minns du det? Oj, nästan dagligen från, jag hade ju semester där, men efter semestern i juli så var det nästan dagligen. Primecrime.se skulle jag säga. Var det några speciella postlådor som du hittade saker i? Ja, det var mest vid Skogvaktarstigen. Ja. Något mer som du kommer ihåg? Sen var det Timmermansstigen. Ja. Storskogsvägen. Ja. Bergsvägen. Ja. Fiskarudsvägen. Ja. Och så någon enstaka gång vid Norrbergavägen. Ja. Ja. Det här sen, har det fortsatt det här med att det kommer såna här försändelser fram till dagsdatum? Nej. Nej. Inte som jag har märkt av. Nej. Jag bara ser så jag inte missar någon fråga här. De här försändelserna, var det någonting som var gemensamt med dem du hittade? Förutom det du nämnt om frimärkena. Alla hade ju blåa, vad ska jag säga, bruna eller vita kartongkuvert och liknande som inte är så vanligt. Och skicka som vanlig vykort, liksom. Nej. Hur var det med adresserna? Var det något speciellt där? De var ju printade. Ja. Adresserna. Inte handstilsmässigt. Nej. Alltså man skrev inte för hand. Ja, men då har jag fått svar på alla frågor och stannar här, tack. Ja, tack så mycket. Då ska vi se om försvararen vill ställa frågor till dig också. Då ska du få se försvararen. Ja, hejsan, Adrian Bonde, Tims advokat. Hej. Jo, jag hade en fråga som åklagaren var inne på. Jag vill bara se om jag kan få lite tydligare svar där. Var det under vilken period, så att säga, hittades de här breven? Augusti. Ja, och september då. Så du menar att det var en sammanhängande period där som det hittades brev? Mm, sen innan dess hade jag ju semester och där kan jag inte svara på. Ja. Liksom. Då skulle jag med rättens tillåtelse vilja läsa upp ett förhör, för det har nämligen svarat lite annorlunda när du blev hörd av polis. Mm. Ja. Och då är det sidan 70. Mm. Och där står det under fri berättelse. Ja. Jag tömde postlådor och vid syn på flera liknande paket som hittades för 8 veckor sedan, där det ena paketen var öppnade och luktade cannabis. De här 8 veckorna som du nämner, jag får ju känslan både det här förhöret och andra förhöret att det var en period på 8 veckor där du inte hittades några brev. Ja, där var min semester. Jag hittade först innan semestern. Sen försvann jag, eller det pågick då i 2 veckor. Sen hade jag semester 4 veckor och föräldraledig 2 veckor. Jag förstår. Så, ja, men då räddade vi ut det. Det var 8 veckor du var borta där. Så det fanns, under den tiden så uppenbara skäl hittade du inga försändelser. Nej, det var inte jag då. Så. Nej. Ja. Tack, det var bara det jag ville reda ut. Tack. Något ytterligare från åklagaren? Nej, tack. Nej. Då sa... Då... Så, då är det vittnesförhör med David Johansson och det är åklagaren som får börja ställa frågor. Varsågod. Ja, tack. Den 17 september, kan du berätta vad som hände då kopplat till Tim? Ja, ska vi försöka komma ihåg så bra jag kan här och nu idag. Det här var ju på hösten och vi hade ju ett ärende. Och jag var i en position där jag kollar om Tim kommer hem eller ut från sin port där han ska bo. Och jag minns att jag ser Tim flertalet gånger. Första gången tror jag han har en röd hoodie på sig. Jag känner igen Tim och hans gångstil. Och
att vi har jobbat i ärendet i sig. Bilder och filmer på honom sen tidigare. Sen det händer ju flera saker där som jag inte kommer ihåg här idag så, på rakan. Men han kommer vid något tillfälle ut i alla fall med en sparkcykel, elsparkcykel, och då har han mörka kläder på sig. Det är samma man som jag såg gå in i hans bostad, kommer ut med en sparkcykel. Och så kör han en bit och sen stänger han av sin lampa och sen kör han vidare riktning mot Salens centrum. Och sen efter en tid, minns inte exakt när, hur lång tid han var borta, men då kommer han tillbaka till sin bostad igen. I stora drag var det jag kommer ihåg här och nu. Mm. Annars får jag hänvisa till mitt PM. Och det finns på sidan 48 och där så nämner du att nästa stycket att han lämnar porten 21:39 och kommer tillbaka 22:32. Kan det stämma? Ja. Den här sparkcykeln, vad var det för modell? Så att inte jag lägger ord i mun på dig bara. Men... Det var en elsparkcykel, minns jag. Ja. De hade lampa på sig. Han stängde av lampan efter ett tag. Och sen när han kom tillbaka så gick han med den. Som att den skulle kunna ha tagit slut på batteri till exempel. Mm. Eller att han väljer att inte använda den på det sättet. Hade han någonting på huvudet här när han åkte iväg där 2139? Kom det någonting om det? Jag minns inte här och nu. Ja, nej, men det var det. Stanna här, tack. Mm, försvaren? Nej, jag har ingenting, tack. Nej, då slutar vi fram. Så, då är det kompletterande för här med Tim Karlsson. Varsågod, åklagaren. Tack. Jag nämnde i en paus här att vi hade ett inspelat samtal mellan dig och din sambo dagen innan 25 september. Mm. Där du pratade om någonting. Om paus, kommer du ihåg det samtalet någonting? Nej, inte direkt. För vi har inget samtal, för det var stor fel i det förhöret du hördes. Det finns inget sms, utan det var ett samtal som var mellan dig och din sambo där pratades om paus. Men vi har ingenting från någon annan person du ska prata med, eller sms. Det var ju samma dag som jag blev gripen. Samma dag som jag blev gripen, mm. Ja. Har du något minne om vad du pratade med din sambo om då? Nej. För jag har det förhöret, eller det är inspelade samtalet här på 39 sekunder ungefär. Mm. Vill du lyssna på det så vi kan se om du kommer ihåg vad det handlar om? Nej, men jag tror jag sa typ samma sak som jag sa till de här killarna, alltså. Liknande. Och vad var du sa till killarna? Så du sa till din sambo? Att jag inte ville ha med det att göra ännu mer. Mm. Paus. Var det någonting du nämnde om paus? Nej, det är bara en annan förklaring på att jag inte ville lägga, alltså att jag ville lägga ner med det. Liksom. Okej, okay, så du kan ha sagt till dem att du vill ta en paus? Eller? Nej, inte paus. Nej. Alltså, det räknas inte som att jag ska pausa någonting. Och då vill jag spela upp det förhöret och åberopa det som bevis. Som... Det här är ju Tim nog inte tagit del om det här. Nej, vi samtalet. Kan ju bara pausa för att pausa förhöret. Ja, okej. Okay. Ja. Du kan få ställa frågan igen. Mm. Paus eller sluta. Har du någon uppfattning vad du sa till sambo respektive de här personerna? Ingen aning exakt, men jag menar ju att jag inte ville hålla på med det där. Alltså, jag hade verkligen fått nog av alla hotbilder och allting. Och liksom... Mm. Men hur kan du ha uttryckt det? Paus lika väl som att du ville sluta, eller kan du säga någonting om det? Ja, men jag menar att jag ville lägga ner crime. Jag vill inte hålla på med något sånt här. Nej, okej. Okay. Ja. Men då stannar jag där med förhöret och så åberopar jag inte det innehållet där.